Hej och välkomna till kanalen. Idag så tänkte jag visa ett litet lätt vedkök slash även triangelbrännarmöjlighet för er. Så gillar ni det så haka på. Ska vi se. Ja, det rör sig om en Firebox Nano Titan. Och den här kan man då använda sig både givetvis utav bränsle där man hittar i naturen, så som pinnar, mindre kvistar, och man kan använda sig utav triangelbrännaren. Jag ska visa hur den här ser ut och hur man monterar den helt enkelt. Så häng med. Fireboxen som jag har, den kommer i en sån här. Eller rättare sagt, jag köpte den extra i ett senare skede. Och det var helt enkelt för att få ett stabilt underlag. Det är också så att hela alltet paketeras ner i den här Firebox. Och när man öppnar den så ser det ut så här. I den här så finns det då en canvaspåse. Sen det här kryssstödet eller X-stödet som man kanske kan kalla det, där man har det här Xet så att säga. I den här canvaspåsen så hittar vi då brännaren. Eller inte brännaren utan stödet då. Köket. Vi hittar bland annat ett vindskydd. Vi hittar triangelbrännarhållare. Det finns en till sådan. Det kan vara lite mäckigt att få ut, men ta ut hela brännaren först. Eller hela stödet. Och så en till för att hålla triangelbrännaren. Sen påsen. Sen finns det, vilket jag också har. Jag har en svart duk som gör så jag inte ska börja. Ja, just det. Ja. Här har vi då stödet. Ganska minimalistiskt kan man tycka. Titan. Man viker upp den här bara på det här sättet. Viker ner den där. Och då har man då helt enkelt sitt stöd på det här sättet. Man behöver ju inte den där, utan man kan ställa den helt enkelt sonika på backen. Och beroende på hur stor kastrull man har så kan man vilja ha de här pinnarna utåt. Det är en viss stabilare grund att stå på. Eller annars kan man vika de här inåt om man har en mindre kastrull. Det blir mindre öppningar uppe. I den här så finns det då luftintag på sidan. Det finns även nerifrån. Också för kolet att komma ut förstås. Och sen finns det då inmatning utav bränsle på det här sättet. Och då gäller ju med såna här små grejer så är det ganska mycket mata ved. Och från två olika håll kan man sätta de här helt enkelt i kryss och på så sätt mata in så man har fått igång allting. Sen finns den här lilla lådan då som jag har. Och i de här kryssen så ställer man då benen till brännaren. Och man kan ju välja inåt eller utåt. I det här fallet så testar vi väljer dem utåt. Ställer man ner dem. Och helt enkelt placera dem då på de här i de här skårarna som bildas. Och då står den mycket stadigare på plant underlag, plus att kol och aska det hamnar på den här metallplattan, vilket gör att det är mindre risk för att starta någon form av skogsbrand. Sen finns den här som är då som ett vindskydd till den här. Och det man gör helt enkelt, här får man nog vika in de här för att det ska fungera. Det är helt enkelt att man
Man hakar helt enkelt fast den på det där sättet. Och då har man då ett bättre vindskydd. Och då kan man, ja, de här kan man ju vinkla lite hur man vill. Så nu har jag de här två inåt och de där utåt. Det är ju fortfarande ett gott stöd till både stora och små kastruller. Men jag har vindskyddet här, så här får man ju placera den här så att man har skyddet mot vinden. Och det som händer då är att lågan slår upp och kommer då i kontakt med kastrullens botten före det hinner bara blåsa bort mycket av värmen. Så det är att föredra att ha någon form av vindskydd till den här brännarlösningen eller kökslösningen. Ja, vi viker ut det där igen och så tittar vi på möjligheten med triangel till den här. Så kan man se att det finns små hål i den här. Den här borta. Och det man gör då, det är helt enkelt att man stoppar in de här. Och får då helt enkelt ett stöd där. Sen tar man den andra. Om man då inte har racklat bort den. Och stoppar in på andra sidan. På det här sättet. Så. Och sen så kan man ta sin, i det här fallet är det ju triangel, brännaren. Och så är man ner den in i köket och då har man en triangelbrännarlösning helt enkelt. Ett kök för att köra triangel, och distansen här ska vara ganska uträknad för att få det här att bli så effektivt som möjligt. Det är ganska trångt precis som man får ner det här, så att vintersatsen är ju inte möjligt att applicera på det här då. På det sättet, då får man verkligen trixa lite grann. Men det går att hitta på andra lösningar också förstås. Så det finns möjlighet till det också. Det kanske är så att det finns andra typer av möjligheter med den här nu som inte jag vet av. Eftersom det var ett bra tag sedan jag köpte den här. För att ta isär det här så tar man bort pinnarna. Så det är så man inte racklar bort det på något sätt. Viker ihop de här. Viker upp plattan. Och kan då enkelt he ihop köket, trodde jag. Lite mycket kan det vara. Så man får de här åt rätt håll. Det ska vara en platt lösning på det sättet. Stoppar tillbaka det i canvaspåsen. Och resterande. Vi tittar på lite grann som kan vara intressant. Det är ju vikter för det här. Om man tittar på köket, den här delen, plus pinnarna för brännare, så väger det 118 gram. Bottenplattan, den här, väger 65 gram. Det här är ju inte ett måste att ha förstås. Vindskyddet, den här lilla plattan, väger 12 gram. Och påsen väger 6 gram. Så vi har en totalvikt för allt det här, hela kittet, på 202 gram. Och då tillkommer ju då bränsle om man väljer att ha med sig triangelbrännaren. Och givetvis tillkommer då triangelbrännaren också. Och kör man då ved, så kan man ju, då försvinner ju både triangelbrännaren och bränslet i den i det läget. Den här kallas för Firebox Nano titan. När man placerar in allting där så sätter man ner den i den här burken. Håller den och stänger igen, och så har man sin smidiga lösning. Både för ved och för teröl.
Ja, det var det om Firebox Nano Titan. Gillar ni det såg? Glöm inte att ge den en tumme upp och skriv jättegärna en kommentar här nere i kommentarsfältet. Och prenumerera gärna. Det kommer mycket mer. Ha det bra. Hej!